sitter där och räknar sina pengar så slött. 15 dagar kvar till nästa lilla lön. Johanna är förtvivlad och ber en stilla bön. Johanna har ett vanligt jobb med 8000 män. Och hennes stora dröm är att få ett eget hem. Och fast hon är försiktig och tycker att hon spar, så blir det ändå aldrig några slantar kvar. Propaganda och barn.